Med de rätta linjen. Hittills så har ni sett den här formen. Y är lika med kx plus m. Men det finns också andra former. Till exempel enpunktsform. Och den andra är allmän form. Jag hoppas att ni har sett allihopa innan. Men de ser likadana ut. Hur vet man att det är rätta linjen? Vilken som bestämmer? Jo, den som bestämmer är det x. Den x:et där har exponent 1. Om det är ingen som säger då exponenten är 1. Så när det exponenten är 1, då heter den linjär funktion. I kapitel 2 så kommer vi att gå igenom undergradsfunktion. Då är x:et den högsta graden är 2. Då pratar man. Och sen det andra exponentiella sådana, det är annan. Men så länge den linjär så är x:et, det högsta för x:et är det är 1. X, högsta exponenten för x är 1. K-form är större. Vad betyder den? Man kan räkna allting om man har k och har man en punkt. Det kan man också räkna om ni har två punkter. Alltså till exempel ni har x1 och y1. Och sen ni har x2 och y2. Då kan ni också använda den här två punkten för att leta efter den. Det har vi gjort innan. Men om det bara k som är utgiven, det kan ni också lösa genom k-form. Som ni ser att det finns tillfällig x. Det finns tillfällig x och det finns tillfällig y. Som jag brukar säga, tillfällig betyder att när ni ska skriva funktionen så ni behöver inte dem mer. Så ska vi titta. Så har vi 2 som är y är lika med 4 som är k multiplicerar med negativ 3. Jag sätter den i parentes, därför det är negativ. Plus m. Så kunde vi leta efter m då. Så har vi negativ 12 plus m. Så 2. Motsatsen, positiv 12. Positiv 12. Så har vi m är lika med 14. Då kan vi skriva y är lika med 4x. Alltså k är 4 plus 14. Det räcker att använda den här k-punktformen som jag har gått igenom innan, den här. Så det räcker att använda så länge ni kan. Men ibland det finns lättare att göra. Då har man direkt i ekvationen då. Då heter den enpunktsform. Ska vi titta hur den fungerar. Det är exakt samma, negativ 3 och 2 och sen k och 4. Det är exakt samma som jag kommer att använda. Så det här är min x1 nu och y1. Så kommer jag använda den. Så y minus y1 är 2. Är lika med k är 4. Multiplicerar med x minus x1 är negativ 3. Så skriver jag där. Och större där. Så y minus 2 är lika med. Vi har 4 multiplicerar med x plus 3. Alltså den här 2 blir positiv. Så y minus 2 är lika med 4x. Man måste multiplicera in dem. Plus 12. Och sen den minus 2 där behöver vi inte. Så tar vi positiv 2 till båda. 2 menade jag till båda sidor. Så har vi den är 0. Y är lika med 4x plus 14. Allmän form då, det skulle se ut som ax plus by plus c är lika med 0. Så ser ni här, så har jag den här i punktform. Jag ska omvandla den till allmän form och samtidigt den blåa här, så från allmän form till k-form. Ja, det var k-form faktiskt, inte punktform, k-form var det. Okej, då tittar vi. Det ska vara x först, säger den. Det ska vara x. Så det betyder att jag ska göra minus 4x där. Så har jag minus 4x där.
Så har jag negativ 4x plus y är lika med c fortfarande. Jag har fortfarande där. C. Förlåt. Det måste vara 14. Men jag vill att det ska vara lika med 0. Så jag måste ta, få bort den. Minus 14. Minus 14. Nu har jag minus 4x plus y minus 14 är lika med 0. Det är den. Minus 4 är a. Som ni ser här. Ja, minus 4 är a. 1 är b. Negativ 14 är c. Och det här heter allmän form, den här. Den andra, det är redan i allmän form. Men jag skulle skriva den i k-form. Det betyder att det skulle se ut så här. Y är lika med kx plus m. Så det betyder att jag måste bli av med alla andra förutom y på vänsterledet. Så 6x vill jag inte ha där. 2 vill jag inte ha. Minus 3 vill jag inte ha. Så för att börja med så kan vi negativ 6x där redan. Plus 10 där. Alltså motsatserna till alla. Så negativ 6x plus 10. Då är den här 0. Och den här också 0. Så har vi 2y. Är lika med negativ 6x. Ni behöver inte skriva 0. Plus 10. Och då har vi 2 kvar där. Och då vill jag inte ha det heller. Så dividerar jag alla termer. Inte bara en term. Alla termer i ekvationen. Den här blir 1. Så y är lika med negativ 3x plus 5. Då är det min vad heter den då? K-form. Tänkte på punktform, men det är k-form. Då här hoppas det att ni den här delen har ni gjort innan. Alltså lösa ut y. Heter den. Det är några exempel där i boken sen som ni kommer att lösa. Sammanfattning nu då. Så k-form, den första som ni har lärt er innan. Lärt er mycket. Och enpunktsform. Det måste kunna finnas en punkt och k. Allmän form, man kan göra det hela tiden. Man kan göra på det här sättet. Men om de säger inte att du ska göra, det räcker med k-form. Horisontell linje y är lika med m. Skär y-axeln i punkten 0 och m. Vad betyder det? Det k är 0. Så man har horisontal linje. Så här är ditt linje. Till exempel den här är 0 och m. 0 och m. Så det här är linje. Alltså y är lika med m. Men däremot när vertikal linje. Jag använder en annan penna. Så. Och då skär man där i p och 0 istället. Och den här har inget y. Det är 0 hela tiden som ni ser här. Det är y är 0 här. Det finns ingen k heller. Så det blir x är lika med p. Den heter att k är oidentifierad då. Så när det är horisontell linje k är 0. Här är k är 0. K är lika med 0. När det är vertikal linje k är ej definierad. Så hur kan man säga? Då, om man har en punkt till exempel här. Någonstans här också. Till exempel den här punkt här. Vi säger att 1, 2, 3, 4. 4 och 4 till exempel säger vi. 2, 4. Och då tar man bara den. Det är 4. Så y är lika med 4. Men däremot om ni har en punkt här som skulle gå igenom.
till exempel. 3 eller kanske lite här. Då är det 3 och 3 till exempel. Kanske det är jättedåligt. Då tar man bara här. Den x. Så x är lika med 3. Den går igenom x är lika med 3.